Ya jag blir, jag blir, jag blir 63 år nu. Och denna gången också, det är 63 gånger kommer jag till tingrätt i deras demokratiska land. Och jag tror det är också en falsk sak. För Italien säger att Molla Krêkar har organisation till terror. Jag har ingen organisation. Jag tillhör inte till andra, ingen grupper. Och jag tror det är också falska. Ingen terror, ingenting. Och jag har ingen kontakt med Italien. Och det här bara saken är politisk sak. Jag är inte rädd att de sänder mig till Italien eller Guantanamo eller andra. För det är kampen, jag tror. Kampen för min religion. Du ser allt för att bli sant ut av Norge. Varför möter du inte Italien i rättssaken? Ja, jag förstår inte. Bocina att se på Italien, agar hukum där det är. Ja, jag vill inte gå till Italien, för Italien är bara som ett land, som vårt land, som Egypten, som Syrien, som Iran, som Pakistan. Och så kanske från Italien de sänder mig till amerikanerna, eller till Jordan, eller till Irak, eller till andra. Men självfölgelig jag måste pröva med loven i Norge och min... Min lärare. Jag ser islam kommer, för islam är inte som andra religion. Islam är en politisk religion. Vi hade våra system, vår vision om universal, om livet, om human. Jag fick en e-post från den italienska advokaten som hade blivit kontaktad av italiensk politi idag om hade fått besked om att Molla Krêkar var landet på italiensk jord och överfört till ett fängsel där. Det var sån vi fick veta om det. Han fick inte engang anledning till att ta farväl med familjen utifrån en situation hvor så sent som igår så blev det anfört att hans hälsotillstånd var av en slik karaktär att det ville vara farligt att sända honom till ett corona